Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det en väldigt speciell dag för att Anastasia Beverly Hills har släppt sin nyaste palett Riviera. Och det här är min lilla, kan man kalla det recension? Ja men det kan man nog. Men det är, jag har använt den här 3 gånger idag, den kom idag. Igår för er, för att jag ville att den här videon skulle gå upp så fort som möjligt. Så jag har använt den här 3 gånger, jag har använt nästan alla skuggor. Och jag tycker att nu har jag tillräckligt mycket kunskap om ögonskuggor att jag kan ge en övergripande recension. Även om jag vanligtvis gillar att ge renodlade recensioner efter ett litet tilltag. Men idag ska jag alltså prata om den här. På skärmen nu så ser ni swatches. Det här är alltså alla swatches som är i den här paletten. Det är 6 stycken skimriga och 8 stycken matta. Det är en blandning mellan färgglada skuggor och matta skuggor som ni ser. Det är en väldigt fin palett. Den är så här inspirerad av, är det franska eller italienska rivieran? Det är det här, du vet, blue stripes, blue och white stripes, ni vet sån här. Jag tänker bara på en sån här typ baddräkt som både herrar och kvinnor hade förr, ni vet, som ser ut som en typ boxningsgrej i sån här. Superfin, jag gillar att de har gått ifrån det här med lite, ska man säga, ludna som de har köpt, lite sammets eller vad det är de har. Det här känns som att lite bättre i alla fall, men min är ju redan skitig i F, så att vitt kanske inte var bästa grejen. Sen så sitter inte lappen kvar på baksidan heller, utan det är en klisterlapp, vilket jag inte tycker om, för på det här materialet så kommer den garanterat att ramla bort. Det var bara lite smidiga grejer, annars så ser den här paletten ut i storlek, precis som mina andra paletter. Jag äger alla paletter som de har släppt i Sverige senaste 4 åren kanske, eller någonting sånt. Och jag har alltså Modern Renaissance, vilken ordning är det, Subculture, Prism, Norwina, Soft Glam, Sultry och nu då Riviera. Och det jag kan säga på en gång är att jag tycker att formulan är motsvarig den som den har varit i Norwina och i Soft Glam. Det är inga större förändringar förutom att färgglada skuggor är annorlunda att formulera, det har jag förstått, och det tycker jag också, det förstår jag också med de ögonskuggorna som jag använder, att de färgglada är oftast inte kanske lika bra, men det betyder inte att den här är dålig på något sätt. Skimmerna sticker ut, de är superfina, de är perfekta, precis som alla andra. Jag har ännu inte hittat ett skimmerskugga från Anastasia Beverly Hills som jag inte älskar, och jag äger som sagt alla paletterna då. Den här turkosa som jag har använt nu på den här looken då, det är den tredje utav dem som kommer, är min favorit. Fy fanken vad fin. Även den här Inheritance som jag bara använt i mitt lilla inner corner är galet, galet fina. Alla de matta, jag har använt alla idag förutom Cabana som är den här lite gul-ish, annars alla matta. De är lite olika beroende på vilken det är. Jag tycker att alla är lätta att jobba med och har en hög pigmentering. Den enda skuggan som jag har någonting negativt egentligen att säga, det är Cairns, alltså den här, jag kan inte uttala saken, ni hör ju, den här väldigt väldigt lila skuggan. Den kan bli lite patchy om man inte tänker sig för. Jag har både testat på min hand och på ögat, ni vet det här, och bygga upp lite grann och packa på och blända bara lite kanterna. Oavsett tycker jag att den kan bli lite lite patchy om man håller på med den för mycket. Så mitt råd med den lila är jobba bara med den så lite ni behöver liksom. Alltså behöver ni inte blända mer, blända inte mer, för det kommer till en gräns där man överbländar den lite. Det är inte ovanligt tycker jag på lila skuggor, men det är min enda så stora formulamässigt. Färgvalsmässigt tycker jag att det är en jättefin palett på alla sätt och vis. Folk är så här: åh, men det är ju inte en speciellt färgglad palett. Och nej, det är det inte. Om man tar bort den rosa, den lila och typ den turkosa, så är den inte mer färgglad än Norwina eller någonting annat så. Men Anastasia Beverly Hills förlorar miljoner försäljning liksom på att göra någonting för färgglatt, för att de har en ganska neutral approach, det vill jag bara säga. Men, så jag tycker om färgvalet, jag tycker att det är smart färgval, jag tror att många kommer tycka om den här. Och man behöver inte göra någonting sånt här. Jag har gjort lite mer diskret look och jag kommer göra några fler i framtiden tror jag, för att här på kanalen eller när jag livear och sådär. Superfin på alla sätt och vis. Det enda ur min personliga då preferens är Bahamas och Monte Carlo. De är jättefina båda två. Jag tycker inte att de hade behövt att lägga i båda. En ljusare rosa eller en komplement, tänk Love Letter från Modern Renaissance, i den liksom, alltså den är lite djupare, lite mer magenta.
En utav dem, byta ut en utav de här för att komplettera varandra lite bättre, hade jag tyckt var snyggt. Idag har jag både, eller på den här looken har jag både Monte Carlo och Bahamas. Jag hade kunnat använda en utav dem, alltså Bahamas tänker jag då, som är den jag har mest av, och fått en väldigt, alltså jag hade märkt inte så stor skillnad. Och sen tycker jag att det är roligt att det är tre stycken så här ljusa neutrala skuggor. Jag hade hellre haft en kanske då, ja men tänk typ som Estate här, det är som en väldigt väldigt ljus peach. Superfin, kommer nog använda den supermycket. Men tänk om de hade bytt ut den eller då coastline till någonting annat. Kanske en marinblå eller en, vilket är väldigt inne, Pops of Blue är ju inne liksom. Eller så. Och sen så tycker jag också att den vita är onödig. Jag tror inte att vi, alltså genomsnittsmänniskan, vare sig man gillar ögonskugga eller inte, alltså så, använder så mycket vitt. Jag gör aldrig det. Idag har jag använt den för att poängtera mina högpunkter, och det tycker jag, men jag föredrar att använda skimmer under brynen om jag nu ska ha någonting där. Men det är bara personlig preferens, det betyder inte att de är sämre eller dåligt placerade eller inte. Men är det någonting jag hade ändrat på så är det de sakerna. Annars tycker jag att det är ett jättebra färgval. Supertaggad. Men nu ska jag inte tjata mer om paletten. Jag tycker att den är värd, den är länkad här nere. Och det är även highlighten som jag har använt. Jag pratar lite om den senare, men wow, vilket bam highlighter alltså. Jag köpte ju då den här i Snowflake och jag är much impressed. Vilket inte är så konstigt, Anastasia gör några av de bästa highlightsen ever. Men båda grejerna är länkade här nere. Jag ska försöka länka allt annat som jag har använt, läppprodukter, fransar, borstar, you name it. Och så hoppas jag att ni tycker att de här kommande tre luxen är roliga att titta på. Lite inspiration kanske, färgkombinationer och så vidare. Vill ni se fler videor med den här paletten så gör jag jättegärna det. Let me know. Kanske är ni sugna på ett full face Anastasia Beverly Hills. Let me know. Så skriv det här nere så vet jag det. Nu kör vi igång med look nummer ett. Så, då tycker jag att vi kör igång med första looken. Jag har redan primat mina lock och det har jag gjort med P. Louise Base. Sedan har jag också gjort mina bryn och det har jag gjort med Anastasia Beverly Hills Deep Brow Pomade och Deep Brow Gel, och båda de är i färgen granit. Men nu tycker jag helt enkelt att vi kör igång, och det är som sagt, som ni precis har hört mig tjata om, den här som ska få sin omgång idag. Det här är Anastasia Beverly Hills Riviera Palette och jag är supertaggad, så nu tycker jag helt enkelt att vi kör igång. Jag börjar med att ta en Linda Hallberg Cosmetics 304 och färgen Cans, som är den här lila skuggan då, som är superlila, och jag ska göra min favoritsminkning idag, och det är faktiskt ett rosa lila half cut crease. Så jag börjar med att dutta fast. Sedan tar jag samma pensel, lite produkt på, och börjar att svepa den i kanterna för att mjuka upp den från start. Jag drar också lite av färgen inåt för att jag ska göra ett halvt cut crease. Jag ska göra ett halvt cut crease, så jag vill ju ha lite av färgen inne också givetvis. Sedan tar jag en större fluffigare borste, och det här är Sigma E40 och går in med färgen Bahamas, som är den skrikrosa i paletten om man säger. Sen går jag över kanterna på den här så att det är rosa fade då uppåt. Jag tycker att både färgen Cans och Bahamas är lättbländade, fina, pigmenterade, precis som vilka utav Anastasias andra skuggor som helst. Det enda jag har att säga till är att den lila, den är inte riktigt lika pigmenterad som den rosa är. Och det är egentligen inget problem tycker jag, speciellt inte på en sån här bas när man då trycker fast pigmentet och sen bländar ut kanterna. Men om det, man är en sån som istället gör tvärtom, att man börjar med de ljusare skuggorna och bygger upp en färg från väldigt väldigt lite till väldigt väldigt mycket, då tror jag att den här kan bli ganska patchy ganska fort. Så att jag tror att man får använda den här på ett sätt, alltså man får hitta ett användningsområde. Nu ser ju liksom den lilla flawless ut, superfin, på inga sätt och vis dålig liksom. Ser kanonfint ut. Eftersom jag ska försöka använda mer eller mindre alla skuggor i den här lilla tredelade videon, så tänkte jag, eller inte fyrdelade då, så tänkte jag använda den här vita. Jag är inte så mycket för vita ögonskugga, det är sällan jag använder det i en daglig basis, men det är väldigt bra att ha. Så jag tar på en mindre borste, det här är Sandstone Vegan Blending Brush, och jag tar det här under mitt brynben. Är det någon gång jag använder vitt så är det för att ge ett matt lyft liksom. Och sen använder jag den också här för att dra tillbaka den här skuggan lite grann. Extremt pigmenterad vit. Jag tror att den där, om man är en person som vill ha vit eller ha en vit helt enkelt för att kunna highlighta riktigt riktigt mycket med, då är det här en fantastiskt fin vit. Sen ser jag alltid till att gå över kanterna en gång till innan vi går vidare till nästa steg.
Sedan så tar jag en snedskuren borste. Det här är 333 ifrån Linda Hallberg. Och jag tar lite ut av den här lila då. Den är platt, det är det viktigaste. Och den stämplar jag precis under ögonen. Närmast vattenlinjen. Och när jag då har tryckt fast den där lila så tar jag en mindre penselbrush av något slag. Det här är en Morphe E18. Tar jag lite ut av den rosa och bländar precis under den. Glöm inte bort att dubbelkolla så att ni här ute, att ögonskuggan är ihopkopplad från överdelen till underdelen. Så att ni inte står med ett hål som glappar här ute. Speciellt om man inte använder en eyeliner då. Nu ska vi skära ut cut-creaset och det gör jag med en concealer. Du kan använda vilken som helst. Min rekommendation är att concealern ska vara inte för kladdig. Och att den gärna ska torka det lite på egen hand. Och den får gärna vara lite tjockare. Jag använder en Cut Crease Canvas ifrån Revolution, deras Full Coverage Eyeshadow Base. Och det här är precis som vilken concealer som helst, den är väldigt väldigt härlig. Jag tar bara ut lite på min hand. Och sedan kommer jag ta en mindre borste och skära ut creaset med. Det här har ni sett mig göra många hundra gånger. Så vi snabbspolar igenom det lite och sen går vi vidare. När jag har gjort själva concealerdelen på ett så tar jag lite på mitt finger. Och sen så trycker jag lite här. För att den ska blända i kanten. Jag vill inte ha för mycket produkt så ibland så trycker jag av lite på handen så att jag inte får massor. Sedan så tar jag alltid samma borste som jag använde förut och samma färg. Börjar utifrån så att mest pigment, om man råkat slå bort lite liksom. Och så går man lite inåt. För att man ska få inte en så hård kant på detta liksom. Jag ska gå in och göra det andra ögat så att vi är i fas. Sen så ska vi göra någonting på själva cut crease delen liksom. Nu är jag ifatt med båda ögonen. Nu tar jag en platt borste. Och sedan går jag in med den här som heter Palermo. Alltså, eller Palermo, jag vet inte riktigt. Men den rosa, för att jag tänkte att vi ska hålla oss till de rosa skuggorna nu. Och så fortsätter vi med någonting annat senare, i nästa look. Så där är alltså färgen Palermo, eller Palermo. Åh, superfin. Precis lika fin som alla Anastasias skimmer brukar vara. När jag lagt på själva skuggan där den ska vara, tar jag alltid lite och går över kanterna. Ibland med fingrarna, ibland med borsten. Men den här borsten är ganska schysst att göra det här med. Det här är Body Shop platt borste. Så ser ögonlooken ut. Men jag sätter på ett par fransar och lite och sedan ska jag också göra min bas. Och sedan får ni se slutresultatet på den här första looken. Och det här är alltså det första looken, helt komplett. Givetvis har jag Anastasia Beverly Hills nya highlighter på mig, det här är Snowflake. Sedan så har jag en läppprodukt också, jag tänkte jag skulle visa det bara för det brukar folk fråga. Det är NYX Candy Slick, deras nya läppstift och det här är i färgen S'more Please. Så det här är alltså första looken, jag hoppas att ni tyckte den här var fin. Nu går vi direkt över till look nummer 2. Så då kör vi look nummer 2. Jag har samma bas som förut, jag har bara tagit av ögonsminket så att vi kör omgång nummer 2. Den här looken blir ett neutralt smoky eye-ish. Och jag kommer använda de här framförallt som är mer neutrala. Och jag tror också färgen Yacht som är en bronsig liten variant. Så då hoppar vi direkt in och kör igång. Precis som förra looken så använde jag min P. Louise Base som bas. Och den här gången kommer jag att gå in i en annan ordning än vad jag gjorde förra gången. Jag kommer gå in med den ljusaste först. Och jag tror att vi ska blanda in den här som heter Estate. Och det gör jag med en fluffig borste, vilken som helst. Det här är en ifrån Morphe. Och de här skuggorna är ganska pudriga. Det är Anastasias skuggor. Så det gäller att dutta väldigt försiktigt i pärren så att man inte får upp alldeles för mycket. Och sen kanske slå av lite. Och så kommer jag bara börja med att buffa in det här i hela mitt globskuggeområdet och även under ögat. Det ger alltså bara en liten skugga på ögat. Sedan kommer jag att gå in med, jag tror att vi tar den här som heter Coastline. Den är bara lite mörkare, samma borste, samma ställe men precis under den i placeringen i globskuggan. Så att den första skymtar fram men nästa skuggan tar fokus hela tiden. Superlätt att blända, inga konstigheter, precis som deras vanliga matta formula. Jag märker ingen direkt skillnad på de här mot Norvina eller Soft Glam som är deras senaste lilla såna här släpp. Så att super fin formula, bländar perfekt, inga konstigheter överhuvudtaget. Jag tar också lite på samma borste under ögat. Sedan tar jag i alla fall 221 Luxe Soft Crease som är något mindre än de vi använt tidigare. Och nu kommer jag gå in med färgen Palm som är den mörkare bruna. Jag tycker att den är väldigt lik en annan brun i Soft Glam. Men den ser väldigt neutral här ut, vilket jag tycker om.
Och jag börjar nere på locket. Jag ska sedan packa på den här på locket. Men jag börjar, lägger bara borsten och går upp i creaset. Jag kommer blanda globskuggan, globlinjen först. Och sen kommer jag packa på brun skugga på locket. Sedan ska jag då packa på locket. Och då använder jag samma färg Palm som jag använde sist. Jag använder en MAC 217. Och helt enkelt packa på. Jag ser till att packa i borsten och sen slår jag av, för annars kommer det bara falla ner på kinderna. Och det vill jag inte. Sedan så smeker jag försiktigt på de här. Åh, vad fin. Wow, vad pigmenterad och lätt jobbad. Man kan gå över med den första borsten eller någon av de fluffiga om man vill. Och bara se till att det inte är några hårda kanter. Men jag tycker att det där ser utmärkt ut. Sedan går jag också med samma färg, alltså den här som är Palm, och går lite under. Och jag fokuserar i ytterkant på mitt öga. För att jag tycker helt enkelt att det blir lite snyggare. För att annars har det, tycker jag, en tendens att mina ögon ser lite trötta ut. Så jag fokuserar i ytterkant. Och så glömmer vi givetvis inte att connecta övre locket och under locket här borta. Så att det inte blir ett hål när man ser från sidan liksom. Där ser ni då att det är ett svartbrunt smokey eye, eller det är inte svart, men det är ett väldigt mörkbrunt smokey eye. Och du kan absolut lämna det så här. Men eftersom jag vill försöka att testa i stort sett alla färger på i den här paletten idag, så tänker jag ta den här färgen Jatt på mitt finger. Så då tar jag det bara på fingret. Och sedan försöker jag se till att jag inte har alldeles för mycket på fingret. Och sen så kommer jag bara trycka lite här längst ner på locket. Åh. Wow, wow, wow. Och jag sveper inte för mycket, för jag är rädd att det ska ramla under ögonen. Det vill jag inte. Utan jag vill bara att det ska ge en liten, ett litet overspray. Gud, de här är så pigmenterade. De matta alltså. Eller de, ja, de matta också. Men de skimmiga. Och sedan tar jag bara samma pensel som jag använde nyss. Och bara ser till att den hela tiden är helt bländad i kanterna. Så att det inte är några konstigheter. Men jag kommer göra klart det andra ögat och sätta på en läppprodukt, och sen får ni se hur det blir. Så, det här är alltså det färdiga resultatet på look nummer 2. Lite mer neutralt, ganska mörkt, ganska mycket. Jag har ett par fransar på mig ifrån Champions Lash. Jag har såklart ett litet läppstift på mig, och det är Linda Hallbergs Fantastic i Pink Opal. Det här är min absoluta favorit, tror jag. Så himla bekväm. Och som vanligt har jag ju då, det jag la på lite till, utav highlighten då. Snowflake Loose Highlighter. Så det här är alltså nummer 2. Vad tycker ni? Är det här den bästa hittills? Eller var förra lite mer din jam? Nästa variant blir lite mer blå. Vi har några kvar som vi ska använda. Så vi får se vad det blir utav att. Är ni taggade? Då tycker jag att vi direkt hoppar till nästa. Hej igen! Nu är det dags för look nummer 3. Och jag kommer inte kunna använda alla, har jag insett. Men jag ska i alla fall använda den här turkosa som heter Seashells, fast på ett annat spa, så. Och kanske någon av de andra bra. Men vi får se lite vad det blir, och vi får se lite helt enkelt. Men vi kör väl helt enkelt igång, och jag börjar med en borste. Det här är en Morphe 433. Den är lite som den jag använde förut, lite platt och fluffig. Och jag kommer börja med, jag tror vi börjar med Bahamas faktiskt, även om vi har använt den tidigare. Vi har använt alla matta nu utom Cabana. Så nu ska vi se. Jag börjar med att lägga den längst till min globlinje, packa på den ordentligt, så att vi har en ordentlig bas att jobba med. Jag kom på att jag gör när jag sa att vi hade använt alla de matta. Jag har inte heller använt den här som heter Monte Carlo. Så det tar jag nu. Det blir perfekt. Det var lite det jag hade tänkt, tror jag. Att blända den här rosa med. Så jag tar en annan fluffig borste. Det här är 227 ifrån Zoeva. Och sedan så använder jag helt enkelt den för att tona ner den neoniga. Bara lite, lite grann. Valfri, stor och fluffig borste. Och där tar jag lite av den vita på som heter Sails. Och lägger längst upp först. Trycker jag fast den lite. Och sedan sveper jag över kanterna bara längst upp. Sedan packar jag på lite mer utav den rosa som jag har liksom bländat bort för att inte den ska försvinna helt. Sedan tar jag valfri concealer på min hand. Och skär ut i mitten så att det blir ett halo eye. Av hela kalaset. Sedan tar vi ett litet finger, vilket som, borsten går egentligen också bra, men jag gillar fingret. Och bländar kanterna på den här concealern.
Sedan ska vi givetvis ha lite skimmer. Och jag tror att vi tar den här då som heter Seashells, som är den mer turkosa, på en platt borste. Det här är en concealerborste, men det spelar ingen roll. Ifrån Kix Beauty. Oh, beautiful. Samma borste som tidigare, och ta lite utav skuggorna och blända kanterna lite. Det här är ju typ en duochrome från grönt till blått. Den är inte riktigt turkos, utan den går grönt och sen blått. Så himla fin. Och bara för att få in känsla på ett till utav skimmerna, så tar jag den här som heter Inheritance. Den här gul, vad ska man säga, guldiga. Och lägger den i mitt inner corner. Oho! Damn! Nu önskar jag att jag hade gjort en look med fokus på den. Men det kommer ju så småningom givetvis. Men jag ska göra klart det andra ögat. Fransar och sen prata lite. Så här blev i alla fall resultatet av den sista looken. Jag hoppas att ni tycker att den här blev bra. Jag tycker att den är jättefint. Återigen så använde jag Linda Hallbergs Fantastix i Pink Opal. Och sedan hade jag Lia Hanna Lashes i stylen Octavia. Som ni vet att jag har tjatat om i flera månader nu. De är så himla fina. Så, tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera innan ni går härifrån. Och jag hoppas att ni tyckte om den här recensionen. Och tre looks one palette med Riviera palette ifrån Anastasia Beverly Hills. Ha det jättebra nu, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!